Vi är roliga alltså. Ja. Gröna! Ja, men nu. Ja, flytta upp! Oh!
Get!
Kom i sidan. Där har vi, där har vi. Så ja. Tryck, gabbo, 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 gabbo! Gabbo, gabbo! Kör, kör, kör! Gabbo, gabbo, kör, kör! Gå, gå, gå! Längre, längre, längre! Gabbo, gabbo, kommer in, kommer in! Dit, gröna! Hej! Kevin! Bredvid Bashar! Och så kommer det att vara om man och hamnar och säger
Mina, jag vill inte springa, jag vill springa grejerna. Framåt mark bara. Så ja, mycket bra val. Yeah.
Nicht die Oma, ne! Bringt ab! Bringt ab! Bringt ab! Bro! Lente! Samma William! Eliasson! Eliasson, visa fötter! Alfred. Vänster Kevin. Jag måste gå. Hej. Kom i sidan! Dit William, dit! Alfred! Framåt! Ja, krossen! Gå Pacific!
Hampus! Alfred. Jobba Leo, jobba! Bra! Vänd upp! Flytta över! Ja. Dias bakom. Pacific bakom Dias. Thank you.
Stark Diaz, stark, stark! Vänd upp, vänd upp! Pacific, fram, fram. Ta ytan, ta ytan, ta ytan! Show.
Tack. Diaz. Varsågod, varsågod. Vänster, håll in vänster. Höger. Bra. Dit Robin. Dit Diaz. Bra Diaz. Varsågod hela vägen. Lugn Ville. Vänd upp, hans jobb! Bakom dig Alfred, bakom dig, bakom dig Alfred! Hjälp han Robin, hjälp han Robin! Kevin. Kevin, Kevin, retur. Diaz, Diaz. Fram Andersson. Ebe, konst topu da var. Ona su pola, ona su pola.
Meia lá, primeira linha.